God morgon, klockan är 04:18 och vi ska till Paris. Så vi ser det Paris, je cherche encore ton nom. Privé par mes peurs, je quête depuis des heures. Je pense passion de toi, je suis passion de toi, tu sais, passion de toi. Alltså, kommer det inte eller? Alltså, jag är redan kär i den här staden. Hotel Le Tembis. Hoppas att vi får en god liten balkong. Alltså, hur fint, hur mysigt. Så mysigt, vi bor i 17:e. Vad heter det? Vad heter det? Arrondissement distriktet. Nu gör vi Paris. Nu ska vi testa ett ställe som heter Maison Sauvage. En god matcha latte för att starta den här härliga helgen. Bonjour! Nu har jag fixat mig och tänkte mina coola glajor åka ner till Marais, eller vad säger man? Marais? Ja. Ska vi dricka vin och äta god mat ikväll. Nu har vi kommit till ett ställe som heter Les Enfants du Marché. Och ska testa lite naturvin på glas, så jäkla trevligt. De har liksom, det är som en liten lanthandel, inomhus, utomhus. Och väldigt local. Jag ska visa. Jag har handlat alltså världens finaste skjortjacka mitt ute på gatan i Marais för 500 spänn. Totally worth it. Nu är vi på ett jättetrevligt ställe som ligger precis innan där vi ska käka ikväll. Och vi ska vara där typ om en timme, så att vi tänkte att vi slår oss ner här. Naturvinsbar igen med jättetrevlig personal och svingoda olika snacks. God morgon och välkommen till en ny dag i Paris. Vi ska in här på en liten gata, tvärgata, där min kille jobbade 2013. Så han kan ju franska, vilket är så jävla skönt. Älskling, är det detta? Wow! Nu har vi kommit till ett jättehärligt café precis vid Louvren och ska käka frukost efter en lång, lång, lång promenad. Det blir nog deras omelett och en kaffe och färskpressad juice. Gott. Håller du ut den? Ja. Nu är vi på Louvren och det är den absolut mäktigaste byggnaden jag har sett i mitt liv. Nu ska vi käka lunch på Las du Falafel, eller La du Falafel. Falafel. La Falafel. Det var det som fall fel. Oh my god. Nu är vi på ett ställe som heter Carret. Där vi ska ta en liten fika. Så vi skulle fika på det här stället Carret. Men nej. En kaffe där kostade 120 spänn. Vad rimligt. Jag glömde fota pastan vi käkade när vi kommer här. Helt jäkla galen. Alltså. God morgon och välkommen till en ny dag i Paris. Jag har upp mitt hår idag för att det ska bli väldigt varmt och det är väldigt skönt när man har det uppsatt. Kullersten så att säga. Och jag kan säga så här. Jag bad Jojo precis titta var han skulle köra någonstans eller hur han skulle köra dit. Och de kör via Triumfbågen i den. Och jag tycker det är så sjukt läskigt. Så att om vi inte ses sen så. Men otroligt obehagligt faktiskt. För att där är det liksom absolut att alla som bor här vet ju hur de ska köra, men som turist
så känns det ju väldigt liksom. Ja, du som åker till Paris, kan du undvika triumfbågen och åka trafik där, så gör det. Men vi ses snart. Vi ses på andra sidan. Nu ska vi käka här. Alltså, så nice. Här kommer menyn. Och det var absolut, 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 absolut den godaste avokadomackan jag ätit. Alltså jag kommer att drömma om den. Ah, så gott. Så nu ska vi promenera. Det kommer ju ta typ en timme eller sådär. Men så härligt att bara gå av sig en härlig frukostkoma. Jag har hittat några härliga ställen här på vägen. They don't like me. Nu är vi på KB Coffee Shop. Nu är det riktigt, riktigt varmt ute. Alltså så här fuktigt liksom. Vi har precis varit uppe på Sacré-Cœur, alltså den stora, stora, stora kyrkan högst upp. Så att jag är jättesvettig och nu ska vi gå och käka lunch på Pink Mama, tänkte vi. Ligger bara liksom ett stenkast härifrån och så får vi se om det finns plats. Vi har inte bokat. Och det är rätt poppis det stället tydligen. Så det här är fläder, jag tror nämligen det. Det är fläderblom. Det var sjukt långt här. Så vi beger oss mot ett annat ställe som heter Dumbo. Som tydligen ska ha väldigt bra hamburgare. Så vi går dit och ser om vi kan få en liten burgare to go istället. Vi är på väg till Les Enchants du Marché. Och jag har hopp om att det ska finnas ostron, det ska finnas ostar, det ska finnas lufttorkad skinka och massa naturvin och bara gott, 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 gott. Så vi är på väg till vårt middagsställe som heter La Mangerie. Nu ska vi sätta oss här med lite jordgubbar och blåbär efter middagen. Middagen var helt okej. Det var verkligen inget så här, ni måste gå hit, men är någon tips? För att det var ett väldigt mysigt, mysigt ställe. Men maten var väl helt okej. Men nu är vi vid vattnet. Alltså det är så mycket folk. Alltså jag har gråtit i taxibilen hem. Alltså vi har haft en så fruktansvärt fin kväll. Vi köpte med oss lite bär och så satte vi oss nere vid sen och banjöt. Och sen vände jag mig om och såg jag det här. Vi hem och lägga oss. Nej, men nu ska vi kolla någonting på datorn, typ Robinson. Och sen sova. Imorgon är det sista dagen. Det här ska ju då enligt många vara världens godaste apelsinjuice. Det där, älskling, ja. Det är de tre viktiga orden för Frankrike. Okay. Det är liberté, ja. Egalité och fraternité. Vad står det för då? Det står för frihet, jämlikhet och syskonskap. Eller broderskap, men... Yeah! Jag kommer att tänka på det, att det finns ju liksom matställen alltså överallt i Paris. Det finns kaféer, det finns brunch, det finns frukost, alltså överallt. Och när man ska åka hit så... tänkte vi i alla fall att vi inte vill gambla på ställen. Om man, det är klart att man vill testa, liksom gå in i så här hål i väggen och bara köra spontant. Men jag tänkte på det också så här, om man har pengar med sig och man verkligen liksom så här, nu vill vi satsa på att äta bra mat. Så vill man ju kanske göra sin lilla research innan. Och inte, ja men, gå på för många nitar så att säga. För det finns ju också väldigt många så här ställen som ser riktigt bra ut och sen så går man och sätter sig där och så får man liksom en flopp.
Och det fick vi lite första dagen. Det kändes liksom inte, det var inte jättebra. Så sen dess har det ju bara gått uppåt. Så nu är det bortblåst i tanken om att det inte var en, om att det var rätt kast liksom. Så vi har ätit så himla god mat. Och det är verkligen bara det är ett tips liksom, att göra sin research innan man åker hit eller åker till någon annan stad i Europa med mycket mat. Nu ska vi in och äta på Polidor som jag var tips om. Här tänkte vi sätta oss och ta en kaffe och croissant, men nej, det är mycket folk. Nu har vi varit ute och gått i, alltså sen klockan 9 i morse. Lite vinägerchips, lite morötter, hummus, salami, iste. Fy fan, det smakar gott. Det är sista middagen och vi ska käka på Cheshors. Här ska man välja kött, sås, vad man ska ha till. Alltså den här såsen, surplamen känner jag. Så gott. Det var det vi som gick hem till vår lägenhet.